Om en halvtimme ska vi titta på skorpionen ur ett annorlunda perspektiv. Skorpionen skrämmer inte bara, den är rädd själv också. Charlotte Parmell är på plats i Namibia och vet att berätta mer. Mitt i naturen, film om en halvtimme alltså. Vart fjärde år så vänder 5000 studenter upp och ner på Lund när de genomför Lunda-karnevalen. Men det är inte bara stoj och glam, det är hårt arbete också.